efter jag varit i Högdalen så ska jag åka till Farsta centrum och leta efter en liten restaurang som heter Chop Chop. Där jag i alla fall vill ha orange chicken som är så gott. Jag har tidigare köpt den i Haninge, deras restaurang, så nu får vi se hur det här stället är. Så häng på till Farsta om du vill.
är ju inte en parkering jag älskar precis. Jag tycker alltid det är rörigt. Folk vet inte åt vilket håll de ska och så vidare. Fast nu var det ju bara att köra rakt på. Det var ju skönt det. Vi tar ut sväng. Nej, det gör vi inte, för det står en bäst lastbil och där är en massa andra. Okej, okay. Ja, då kör vi här. Jag tänkte det finns gott om P-platser idag eftersom folk inte har råd att ta bilen, men oj vad fel jag hade. Farbror när han ska gå kvar i gatan. Då är vi framme i alla fall.
Chop chop, det kan jag verkligen rekommendera. Det är riktigt gott. Ska vi ta oss ut härifrån på något smart sätt? Tack för att du följde med till Farsta torg och Chop Chop. Om du trycker på prenumererar så får du ett besked när nästa film läggs upp. Om du gillar det här så tryck gärna på gilla, det skulle jag uppskatta. För övrigt, ha en bra dag. Hej då.